folks, Jocke Olsson här. Jag sitter i den sprillans nya West Express. Det är öppningsdag i Hundfjället, säsongen 18-19. Det är en sån fredag, va? Jag kan bara säga en sak till er. Häng med. Vi har krokat upp med en av dem som var först upp i West Express. Vad heter du? Frida! Hej! Hur peppad är du på den här nya liften i Hundfjället? Sjukt peppad! Du var typ först upp i liften. Kallt ute, men ja, hur känns det? Det känns helt grymt. Det var vilken lift liksom. Snabbt och bra och stabilt och grymt och lite värme i sätena med. Så det var riktigt bra och backen är kanonskick. Peppade gäster i all ära, men det finns ju också de som har stått här och kämpat för att få igång den, lärt sig hur den funkar och nu äntligen fått dra igång den. Bland annat Rebecka från Göteborg, hur peppade du på att äntligen igång? Jag är jätteglad att vi äntligen är igång. Det är liksom, nu får vi äntligen rulla på riktigt här. Men det som är så fint med det här nya skidområdet i Hundfjället, det är ju också var det ligger någonstans. Vi ser bakom oss, så ser vi Trysilfjället, och däremellan har vi Scandinavian Mountains Airport. Bara 10 minuter från internationell flygplats ligger det här fantastiska nya skidområdet i Hundfjället. Med West Express, tidigare E8, numera East Express, så når vi hela Hundfjällets skidområde. Och på den västra sidan har vi ju flyttat, gjort om väldigt mycket bland liftarna, så att du har fått faktiskt ett nytt skidområde. Och det är ju också så att med West Express så når du Trollskogen. Med East Express så når du, förutom toppstugan Lyktan, så kommer du också nå nya Skistar Funride som utvecklas i Hundfjället. Det här är ett nytt expansivt skidområde som verkligen möter upp mot det vi jobbar mot, en internationell fjällresort. Yes, West Express är igång, Hundfjället, Tandådalen är igång, Lindvallen är igång, hela Sälen har öppnat upp. Det jag tycker ni ska bli sugna på nu är att komma hit och ha kul med mig. Jag är svinpeppad på att åka med, så jag säger hej då. Ses någon annan gång.